dagens ungdom tar fram vloggkamera på startplatsen. Vloggen! Om jag lyser så här. Vänta, vi kan se där i Göteborg. Ja, då är det vi som ska åka. Mamma, kan inte du filma? Syns vi? Jag vet inte. Syns vi? Ja, bra. Vi är nervösa. Taggade. Ja, det är eran taktik. Ta det lugnt från start. Och sen köttar vi liksom. Har ni för förväntningar på eran första 90 kilometer? Jag har att se en björn då. Jag ser fram emot 10 gifflar. Björnen, vem ställer upp? Jag tänkte bara det här med att åka på natten. Vilka frågor! Vi har ju pannlampor i alla fall. Ja, vi har ju strålkastare, alltså jag har ju hellyser på bilen. Vad tror ni kommer vara liksom det jobbigaste eller det värsta? Oj, jag tror det kommer vara innan Evertsberg. Sen blir det ju, sen är det bara helt enkelt. Men sen kommer vi ju må skit på slutet. Men jag tror det kommer vara så här psykologiskt, som man bara wow. Jag kommer vara den som är död, du kommer bara wow. Du får ju vlogga längs vägen, mamma. Jag kan göra ett försök, lovar inget. Då kan du ju så här vlogga lite. Hallå, här måste jag lägga in Heart of Courage. Oj. Starts good. Dagens ungdom tar fram vloggkamera på startplatsen. Men jag blir nervös här. Alltså, jag tror jag har jättehög puls. Gud, jag har inte ens ett pulsband på mig. 130! Alltså gud. Ska man ta av sig innan man går in? Ja. Heja, heja! Vad duktiga ni är, det går jättebra. Just idag är jag stark, är det något som du känner? Ja. Här kommer Lina Rydén. Hur är det? Jag har sådär jävla plåsor. Här går fint här, vloggen hänger med. Lina har strippat nu, så nu går det fort. Chokladboll. Hur känns det nu när ni är i Evertsberg? Det känns bra. Gud vad duktiga ni är. Det går jättebra. Vi åker till Vasslan idag. Varför filmar jag ens? Alltså jag beter dig. Snälla. Jag kanske ska hålla så här då. Det är lugnt Vilma, jag löser vloggen. Spontan vlogg eller? Grejen är så här, jag har redan gjort bort mig. Beter dig. Och ja. I det här laget. Ja. Okej, okay. Hej då. Men vem gick in med skor? Jag blev jätteblöt. Skilja på Elsa. Vänta, jag ska jobba på det. Nu ska vi hämta... Hallå, det är jag som är stjärnan av den här. Ja, just det. Vloggen. Varför måste vi gå baklänges? För du var stjärna av den här vloggen. Okej, ska jag filma dig röv då, eller? För är det bra? Ja. Du, det var därför jag och Elsa var lite sena. Det kom två killar. Ja, men vi kom ju efter det. Nej. Nej. Jaha! För då åkte vi... Och åkte de fel? Nej. Det kom först en kille som var skitsnygg. Så då stod vi bara och skrek och kollade i bilen. Betyrig. Och sen kom det till killen. Och han hade så jävla röv. Kan du... Han bor där borta med honom tjej. Nej! Betyrig. Han hade marinblå byxor. Alltså det sjukaste röven. Bättre än mig liksom. Oj. Ja, fast jag är jättedålig nu när jag är sjuk. Jag känner så här att det är du som är kladdkakaansvarig. Varför då? För att jag känner att du ser, gillar ser du att jag är fet? Ja. Jag har grundat det här. Small waist in your face with a big bag. Nej, hur fan är det man gör för att rumpa sig ställer ut? Är det så? Men det kan nej, är det så? Nej, så. Men jag vill komma ner på jorden. Det kommer du aldrig göra, Gunnar. Nej. Åh, jag fick jätteångest nu.
Och hon är också jättelätt att få ångest, alltså så. Eller hur? Jo. Du får ju panik, alltså typ. Det var en som hade inte skickat en snap på typ för många timmar, så då tog de bort den på hela snap och raderade liksom. Ja. Du vet den personen. Grejen är så här, det var alla 2 dagar sedan jag sa att jag inte var extrem singel utan bara singel. Ja, ja. Jag är fan extrem singel igen. Det är så här även Tuva, det tar så jävla snabba vänner. Det var ju han som dissade 2 gånger. Men då är det inte mitt fel. Eller hur ska man tolka killar då? Om man dissar 24 timmar gånger 2, att det är bara jag som är psycho bitch och skickar igen. Hur går det? Du är nöjd eller? Ja. Men jag orkar inte! Men jag orkar inte, jag vill träna på 2 månader. Jag gör för dig. Oj! Jag känner min rumpa! Det där tror jag. Men det här är bara liksom lätt. Det är bakom er. Du visar dig för andra va? Jag är tjej. Jaha. Gör det svårt. Hur är läget? Men vadå, hur gammal är du? Skippa snälla inte. Nej. Jag är 12. Ja, men alltså nej, alltså, jag tänker inte skippa, jag tänker bara prata allvar. Det är det. Får vi en prenumerant nu? Japp. Tack. Då är det jag som är känd. Jag vill jättegärna vara med. Ja. Ja. Ja, du får säga något meddelande här då. Prenumerera på Vilma Björkman. Yeah! Vad söt du var. Det var snällt, tack. Vad stod det på din hatt, keps? Pappas prinsessa. Åh. Men se upp för sluskumrar. Lova mig det. Mm. Då ses vi. Hejdå. Hejdå. Ja. Men alltså jag dör, det var sötaste jag har varit med om i hela mitt liv. 20. 20, trevligt. Men vi vill inte se det som mig. I'm not working with this, but vi har en talangfull. Ska du ha en talang ikväll eller? Bianca Ingrosso kommer skrika av lycka och bara, det var det bästa jag har sett. Som jag på alla. Brukar inte de göra om typ 3000 gånger på Höjs mästerkock? Jo! Och det här är er första. Sök! Jag ska skicka in ansökan till er. Men vi kan bara göra pasta delen. Skit i smaken. Och käka! Koka hela den där och käka! Medan de fixar patty, vad gör vi då? Vad gör vi då? Jag fixar kladdkaka. Här har vi fyllningen. Det är ricotta, babyspenat, citron, saltpeppar och så vidare. Parmesan. Jättebra. Nej, då var nu måste jag bipa igen, din idé. Instagram. Nej, jag trodde du ville göra en give me five. Så jag bara... Jag ska fan sluta lägga in det åt dig. Nej. Jo. Ja, då kommer jag aldrig vara med på en video. Jag måste ju ha lite kontakt med någon så liksom. Det är inte funkat riktigt. Youtube-kanal alltså? Det är Tuvas forum. Tinder. Det är Tuvas Tinder. Ja, fast han funkar ju inte. Nej. Det är ur funktion. Vem är hon? Kan vi välja lite grädd och slipper.